jag plötsligt säker. Lars är Lars. Även om jag sist såg honom 10 år gammal. Och jag är säker på att han inte kände igen mig. Jag vet vem du är. Jag vet vem du är också. Min far var praktiskt lagd. Jag lärde mig mycket av honom. Visste hur saker och ting skulle göras. Jag såg hur du såg ut när jag var 15 år. Och du försvann i mitt liv. Vilken chansen, far din? Ja, jag borde ha stoppat det. Länge för. Och så som vi hoppas så måste det gå gärna till slut. Lite ensam nu. Jag hade sjukt för ett rann. Ja, då var jag ligger. Något i mig förändrar sig. Jag undrar hur länge den här förändringen varit på väg.